Beja. Cirka 40 minuter ner. Och här nere är Ojen. Där har jag stått två nätter. Och sover där. Och nu är det kallt här uppe, alltså på berget. Mössa på. Vanta på. Jag vet inte vad det kan vara. Alltså, typ... I solen är det ganska skönt, men när det blåser känns det som att det är typ 5 grader kanske. Låg lite snö här nere också till och med, längre ner här. Så det har uppenbarligen kommit lite snö. Se här om jag kan hitta lite lä här. Jag tänkte bara göra en kort video, det var länge sedan jag gjorde video. Så här är lite från bergen ovanför Marbella. Så får vi se om det blir en längre vandring imorgon, kanske. Så gå över här borta då. Ja. Adios.